I den här videon tänkte jag att jag skulle gå igenom uppgift 7 på omgång 2 av kemiolympiaden 2023. Kanske kan jag hjälpa dig förstå den organiska kemin lite bättre, och kanske också att nå längre på kemiolympiaden. Alla gamla uttagningsprov till kemiolympiaden finns på Kemisamfundets hemsida, och provet från omgång 2, 2023, hittar du här i högerkolumnen. Och länken till Kemisamfundet lägger jag in i beskrivningen, och här uppe till höger också såklart. I alla fall, den här uppgiften handlar om levulinsyra. Den har många användningsområden, bland annat för tillverkning av mediciner, plaster och bränsle. Och den kan syntetiseras relativt enkelt ur fruktos, vilket vi ska titta närmare på om en liten stund. I den första deluppgiften här gäller det att hitta vilka funktionella grupper som det är i levulinsyra. Tittar vi i strukturformen här, så kan vi ganska lätt identifiera att det är en ketogrupp här och sedan en karboxylgrupp här till höger. I fråga B ska vi sedan hitta summaformeln för levolinsyra. Då ska vi räkna alla kol-, väte och syratomerna. Du vet säkert redan hur en sån här skelettformel fungerar, men kanske är det ändå lättare om jag faktiskt skriver ut vilka atomer som ingår i strukturen. Då ser vi ganska enkelt att här är fem kolatomer, sammanlagt åtta väteatomer och så tre syratomer också. Därför blir summaformeln C5H8O3. Men man kan alltså tillverka levylinsyra ur fruktos. I C-uppgiften ska vi rita den stereosomer som tillsammans med fruktos utgör ett par av enantiomerer. Först och främst behöver vi då strukturformen för D-fruktos, här ritad i så kallad Fischer-projektion. Men här är också ett par grejer i frågan som vi måste bena upp först. Först har vi det här ordet ”stereoisomer”. Det betyder att här handlar det alltså om optisk isomeri. Vi kan se att i fruktosmolekylen finns det tre asymmetriska centra, eftersom alla de här kolatomerna binder till fyra olika substituenter. En är sedan optiska isomerer, som rätt och slett är spegelbilder av vann. Den andra enantiomerern, L-fruktos, ser därför ut på det här sättet. Lägg märke till hur kolatomerna, där vi har de asymmetriska centrumen här, är direkta spegelbilder av vann. De andra optiska isomererna som kan bildas av fruktos kallas för diastereomerer, och de är då alltså inte spegelbilder av L-fruktos. Då ska de ritas här med alla möjliga olika varianter, med OH-grupperna åt höger eller vänster på olika sätt. Det totala antalet stereoisomerer som det frågas efter i uppgift E är alltså 8 till antalet. Då kommer vi nu in på den organiska syntesen av levylinsyra, och här ska vi utgå ifrån vad som händer när fruktos cykliseras, alltså blir ringsluten. Både aldoser och ketoser kan cykliseras, och fruktos, som är en slags ketos, kan bilda den här cykliska formen. Det som händer då är att den här syratomen binder till kolatomen, som sitter här. Då bildas den här syrebryggan här. Samtidigt öppnas dubbelbindningen till karbonylsyret här upp, och istället flyttas den här väteatomen över till syret här. Som du ser är det nu en del strukturer som har utelämnats i hela det här reaktionsförloppet. Vad är det för struktur som bildas i A? Det ska vi fundera ut i uppgift G, men då måste vi också tänka på att den här strukturen ska kunna tautomeriseras till den struktur som visas i B. Innan vi gör oss i kast med det, så måste jag förklara vad tautomerisering betyder. Då är det så här att ett ämne där vi har en OH-grupp bunden till en kolatom som binder med dubbelbindning till en annan kolatom, så här, kallas för en enol. En enol kan nu och då omformas den till en karbonylgrupp på det här viset. I strukturen A här är vi alltså ute efter en slags enol, som sedan kan omvandlas till strukturen B. Då ska du lägga märke till att här under reaktionspilen står det ”-H2O”. Det betyder att i den här reaktionen elimineras en eller flera vattenmolekyler från fruktosen. Elimination av vatten betyder att man plockar bort en OH-grupp och en vätatom så att det bildas vatten och en dubbelbindning. Var någonstans kan vi plocka bort en OH-grupp så att vi kan få en enol, som sedan tautomeriseras till den här aldehyden? Jo, om vi plockar bort OH-gruppen härifrån och sedan en väteatom härifrån, så får vi en enol så här som kan tautomeriseras till strukturen i B. Och eftersom vi har cis-transistomeri här, så kan även den här formen bildas. Båda kan alltså tautomeriseras till strukturen som vi har i B. Men om vi eliminerar vatten från den här molekylen, så kan det även bildas andra trisubstituerade cykloalkaner. Vi kan nämligen även eliminera den här OH-gruppen plus väte, och den här. Om vi plockar bort OH-gruppen här och ett väte härifrån, så får vi den här strukturen med en dubbelbindning här. Men om man plockar bort den här OH-gruppen kan man också ta med ett väte härifrån istället för där uppe. Då får man istället den här strukturen. Slutligen kan vi också eliminera den här OH-gruppen plus ett väte härifrån, och då får vi den här strukturen. Från den tautomeriserade formen i B kan man eliminera ytterligare två vattenmolekyler för att få strukturen i E. Har du hängt med så här långt kanske du anar vart vi är på väg. Om vi eliminerar den här OH-gruppen och en vätatom härifrån, så får vi den här strukturen. Och om vi sedan eliminerar OH-gruppen här och en vätatom här från denna, så får vi strukturen i E. Den andra varianten är att vi först eliminerar den här OH-gruppen och vätatomen här från strukturen i B får vi den här strukturen, och om vi eliminerar vatten från den här får vi också strukturen i E. Allra sist gör man sedan så att man hydrolyserar strukturen i E med hjälp av en eller flera vattenmolekyler. Det är det det här ”plus” H2O här betyder. Då bildas det levulinsyra plus en molekyl F, som vi också ska finna strukturen för. För att kunna göra det får vi ytterligare information i uppgiften, nämligen att vid IR-spektroskopi ger den här strukturen en signal vid vågtalet 3500–3100 cm−1 och vid 1750 cm−1. En masspektrometrisk analys ger att molmassan för ämnet är 46 g per mol. För att få ett slags hum om vad det här är för ämne kan vi börja med att räkna antalet atomer i strukturen i E och i levulinsyran. I strukturen E är det sex kolatomer, men i levulinsyran är det bara fem. Det betyder att strukturen i F bara innehåller en enda kolatom. I strukturen i E är det tre syratomer och det är det i levulinsyran också. Men här har vi också lagt till en eller flera vattenmolekyler. Det betyder att strukturen i F också innehåller syre. Nu har vi tillräckligt med information för att kunna kolla i den medföljande IR-tabellen och försöka förstå vad det är för ämne. Vi hade en ganska bred signal mellan 3500 och 3100 cm1, ett ett, vilket gör att det är sannolikt att det eftersökta ämnet innehåller en OH-grupp av något slag men vi hade också en signal vid 1750 cm på sätt, ett, vilket gör att det är troligt att det också finns med en karbonylgrupp. En kolatom, en karbonylgrupp och en OH-grupp, vad blir det? Ja, sannolikheten är här ganska stor att det är myrsyra det handlar om här. Och det är också så att myrsyran har en molmassa på cirka 46g per mol, så då vet vi att vi har tänkt rätt med myrsyra och därmed har du nu fått hela lösningen till uppgift 7 i omgång 2 av Kemiolympiaden 2023. Vill du nu förbereda dig ännu mer inför Kemiolympiaden eller någon av uttagningsomgångarna, då rekommenderar jag att du tar dig tillbaka till Kemisamfundets hemsida och kollar på de gamla proven som ligger där. Och jag lovar att hjälpa dig med ännu fler lösningar i framtiden!